För någon vecka sedan var det jättemånga som skrev samtidigt att jag skulle reagera. Det var typ 4 kommentarer i rad på någon video som sa att jag skulle reagera på det här huset. Så nu sitter vi här. $250 million! Det är typ så här, det är 2,5 miljarder, eller vad fan är det? 250, 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor. 2,430,075,000 svenska kronor! Rimligt! Absolut! 2,5 fucking miljarder, det sjukaste. It better be a fucking great house. Det finns massa sådana här typ videos som bara går igenom och filmar liksom snygga bilder på det här huset, men då är det ingen som förklarar vad det är man ser. Det är bara massa typ så här lounge-musik och bilder. Titta här. Ja, det är fett lame. Så att vi får istället se på det här. Det är något att NBC News var där och gjorde ett reportage. Jag behöver bara att någon guidar mig igenom detta. Let's hit it. Hi, Robert. 250 million. Hi, Robert. 250 million. How'd they let you in there? Yeah, I know, it's crazy, but you know, I get to tour the biggest mansions in the world. Ja, skryt lite till Robert för tour the biggest mansions in the world. Det är så konstigt att de har gjort detta live, men skitsamma, det blir roligt. This house blows them all away. $250 million. You're wondering, what makes a house worth 250? We're gonna show you. Please show me. 2,5 fucking miljard. Visst, den ligger i Bel Air. Det är väl typ ett av de dyra ställena att bo på, kan jag tänka mig. Men tänk på att jag har sett andra hus som ligger i Bel Air och de var också rövdyra. Men det är fortfarande 2,5 miljard kronor. Vem köper det? Hur många finns det som har 2,5 miljard att lägga på ett hus? Det är fan en tight marknad alltså. Here in the 12,000 square foot entertainment game area. This is like the ultimate billionaire man cave. The ultimate billionaire man cave. Jag ser jävla mycket gottis i bakgrunden. Jag ser bilar, jag ser kvinnor, jag ser gottis, jag ser fotbollsspel. Ja, man cave kanske är rätt ord, jag vet inte. I mean, start with not just a bowling alley, but 4 bowling alley! De har en egen bowlinghall! What? Det skulle i och för sig få för 2,5 miljarder, men fortfarande. Ja, men nice det. Jag hade gärna haft en bowlinghall. Bowling alleys. Gold and silver bowling pins. Gold and silver bowling pins. Deras käglor är i guld och silver. Absolut. Du ska ju inte alls bara kasta ett fucking stenklot på dem, men absolut guld och silver. Om det är det bäst. And then you guys want eye candy? Here's eye candy. You guys want eye candy? Here's eye candy! Shit, godisvägg. Det var äckligt godis. $250,000 candy wall. Stopp! 250,000 candy wall. What? De har lagt 2,5 miljoner svenska kronor på den väggen. Det måste vara top notch godis, annars 2,5 miljoner. Hur kostar den väggen 2,5 miljoner? Det är en vägg med glascylindrar där man har fyllt på godis och så säger det som en lucka längst ner. Hur kostar det 2,5 miljoner? How's that for sweet? Now, you got foosball tables, you got the pool table. This pool table is $12,000. Jesus Christ, this pool table is $12,000. Det är 120 000. 120 000, absolut. They have garages, they like cars. The super rich, they have auto galleries. This auto gallery has $30 million worth of cars. $30 million worth of 300 miljoner svenska kronor i bilar bara i det här rummet. I'm blown away. Fastest, most expensive, rarest cars on the planet. This car is $2 million, goes over 230 miles an hour. Man hade ju aldrig vågat plocka ut den. Den bilen kostar 20 miljoner. 20 miljoner. Man hade inte vågat köra ut med den. Tänk om någon repar den eller man krockar. Hade man med pengar att fixa det, I guess. Men det får fucking 20 miljoner svenska kronor. This is one of the holy grails of the car world. 1936 Mercedes, $15 million. Jävlar, $15 million! Jeez! 15 million dollars, det är 150 miljoner kronor för den bilen. Visst, den är rövcool. Alltså absolut. Så som en riktig såhär typ 20s maffiabil. Men det är fortfarande 150 miljoner svenska kronor för en bil. Gud. You get all of these cars when you buy this house. What? Hur följer bilarna med när du köper huset? Det låter ju konstigt. Det känns som den som äger bilarna. Varför skulle jag vilja sälja bilarna bara för att man säljer huset? That doesn't make sense. Du kanske inte får ta ut bilarna härifrån. Man kanske bara har dem som pynt. Jag vet inte. This is the James Bond-themed home movie theater. It's got 40 chairs, all hand-stitched Italian leather. Hand-stitched Italian leather? Jävlar, de har fucking en biograf hemma. Alltså det har ju alla såna här stora hus har typ små biografer. Men det här är ju nästan som en riktig biograf. Alltså 40 platser. När har man en visning för 40... Jag har inte ens 40 kompisar. Alltså det är... Jag vet inte if that makes me sad. Men jag har ju absolut inte 40 personer som jag umgås med mycket. Som jag skulle ta hem och bara, nu ska vi ha filmkväll i min biosalong. Ta med allt och alla du känner. They all recline. They got their Hermes blankets to keep you warm. And by the way,
There's 7,000 movies preloaded in that theater. Vad sa han nu? 7,000 movies. There's 7,000 movies. De har 7,000 filmer preloaded i den här biografen. Jävlar. Fy fan, jag tycker det är svårt att välja någonting på Netflix när man, du vet, man sitter och scrollar, så scrollar man det typ så här. Man scrollar lika länge som en film varar för man vet inte vad man ska välja. Tänk om du har 7,000 filmer att välja mellan. Man bara, vad ska jag titta på idag? Ja. If that screen's not big enough, there's a bigger screen. This screen is the biggest TV ever built for a residential home in America. Jesus Christ. Om inte hemmabion är stor nog för dig, så har vi en större tv här ute i baren. It's almost 30 feet long. Dock, vad fan ska du titta på där? Den är väldigt avlång. Så att antingen kommer ni kroppa bilden som fan. Den är ju inte, är det sizen som liksom filmer? För filmer är ju kroppade naturligt. De är ju inte 16:9. Den ser väldigt, väldigt lång ut. Men ja, absolut. This is another lounge area. So this is where all your celebrity friends like Jack Nicholson and Brad Pitt would come over for a drink. Såklart. Jack Nicholson, Brad Pitt. Det är också lite märkligt att ha, de här avdelarna känns ju lite märkliga. Gör de inte det? Det här känns ju konstigt att ha hemma, såna här. Det är precis som att det här är, nu får du sitta i den fåtöljen. Den fåtöljen kostar för fan 20 miljoner, du får inte sätta din röv där. Ska du sitta med din röv, sätta min 20 miljoners vita fåtölj? Nej. Du får ta köksstolen där borta. Det här är inhägnat, det ser du väl, här ska vi inte vara. Det här är för Brad Pitt och Jack Nicholson, inte för någon annan. Now to get upstairs you could take one of two elevators. They are lined in crocodile skin. Or you can take the stairs. What? Du kan ta en av våra hissar. De är klädda i fucking krokodilskinn. Wow, det låter ugly. Jag vet inte om jag vill min hiss ska vara av krokodilskinn. Eller äckligt. And the stairs, check this out. It's a 20 Jävlar! foot tall. What is that? What the hell is that? Är det här en apocalypse bunker som är här inne? Man vrider på den här jäveln. Så går man in och stänger in sig när zombiesarna kommer. Eller vad det är? Vad är det där för någonting? Det är så som en bankvalvsdörr, men den är fett stor. Safe wall, because you know when you're rich enough to buy this house, you gotta keep a lot of stuff in a safe. Är det ett safe? The safe wall? What? Jag antar att den här nissen inte får lov att öppna den, för det är väl där inne de har allt riktigt. Jag menar, de har ju... De hade en bil för 150 miljoner. Bara stående ute, så vad fan har de bakom den dörren då? I don't wanna know. Now, this house is the second floor is kind of the entertainment area, the glam room. Now, it's got two wine rooms, 25. Wow! Jesus Christ! It got 2 wine rooms, okej? Det här är bara ett av vinrummen. Vad ska ni med allt vin till? Räcker med så mycket vin? Alltså, för du kan ju köpa ny... Du behöver inte ha fucking 500 flaskor hemma. Hur mycket vin konsumeras? 500 bottles. You gotta drink all that wine. So this house has... Gud, jag antar att det är som en sån samlargrej. Man har det bara för att det åldras. Man bara stores it och vill bara ha det. Man köper det, sen låter man det bara åldras så blir det värt mer pengar. Jag antar att det är en sån grej. 6 bars! 6 bars! 6 bars! 6 bars! Jag håller med, vad heter han? Robert? Eller vad var det? Robert? How's that? Now, there are 130 pieces of unique art in this house, including... Jesus Christ! What? Stopp. There are 130 pieces of... 130 olika konstverk finns det i huset. Trevligt, måste jag ändå säga. Som den här. Stora jävla kromade kameran. Alltså, jättekul. Absolut. Men jag vill inte veta hur mycket kostar den. Tell me. Ready for your close-up, guys? $1 million camera. 10 miljoner. För den där. Absolut. Det är dock konst. Alltså, jag uppskattar den då. Den är jävligt fin. Och har man ett stort hus, man måste fylla den med något skit. Så att, why not? Leica made out of stainless steel. $2 million stairwell. What? Trappan kostar mer än vad kameran gör. 20 miljoner kostar den trappan. Det är en trappa. Är det värt att lägga 20 millar på en fucking trappa? You ready for the big showstopper? We saw the TVs downstairs. Check this out. We come out here. Jesus. 85-foot infinity pool. Jag fattar att det är dyrt dock. Alltså det är ju... När man ser alla de här sakerna så fattar man ju varför det kostar 2,5 miljarder svenska kronor. För att jag menar bara fucking trappan kostar 20 millar. Så att it makes sense att det är så dyrt. Men det är galet! This is the most expensive home in America right now. 250. We'll see whether it sells, guys. Back to you. Wow. Jesus Christ. Okej. Jag känner vi fick inte riktigt säga allt. Vi kan ju vi kan kika lite på de här som bara var snygga bilder. Bara för att typ så hoppa igenom och kolla vad som finns med. Oj, sassy lady. Oj. Nej. Ja, hej, sa hon. Okej, jävlar, här har vi det utanför. Det är fan en helikopterplatta på taket! God damn. Det är så mycket han inte tittade på. Jag menar, det är för fan, det är en till pool här. Det är pool här.
Det är ju vatten som går runt hela här. Här är det en typ pool. Sen har vi hela det här uppe och här är ju också ett soldäck. Och här på sidan så är det rätt till soldäck. Och hela här är det sol. Det är så jävla många uteplatser. Hur mycket vad är det här för någonting? Nej, var använder du den? Det är som en liten båt. Vad ska du ha den båten? I poolen? Nej, det är så mycket pooler. Här är ju mer pooler. Hur många pooler kan man behöva? Det är så, jag känner för att bada. Behöver man verkligen access till typ 5 olika pooler då? Det var det här han pratade om att de kunde recline. Kolla! Woo! Jävlar vad nice! Tänk nästan alla 40 bara så. Jag vet inte vad jag tycker om det här James Bond-temat på fondväggen här bak dock. Det känns lite kacket faktiskt. Och också stelt. För de sa ju så här typ så här Jack Nicholson och folk skulle kommer hit och dricker drinkar och bla bla bla. Stelt att ha dem på bild då, eller? Nej du, vad är det här för någonting? Är det här någon elaborate konst? What are these nightmares? What is that? Har jag betalt 2,5 miljarder vill jag inte säga det där. Jag vill inte ha det här hemma. Whatever that is. Alltså tänk att bo så här. Det är ju helt sinnessjukt. Man kan ju typ inte ens imagine hur det skulle vara att ha ett sånt här hem. Spa-avdelning, såklart. Absolut. Skönhet. Oj, har vi butlern. Snygg kille. Tack så mycket för att du tittade. Uppstycket videon var rolig. Om du gjorde det inte redan prenumerera på kanalen, gör det. Jag släpper 4 stycken videos i veckan och vill du inte missa, klicka på ringklockan så får du notis när jag släpper någonting nytt. Och så vidare, och så vidare. Om du har tips på någonting du vet jag ska reagera på, lämna det i en kommentar, skicka ett DM på Instagram, whatever. Så kanske jag gör det. Jag letar alltid efter nya saker att titta på. Så att sitter du på några tips som du jättegärna vet jag ska titta på, send it over. Ett extra tack till att like, kommentera, dela med videos och prenumerera på YouTube-kanalen. Ni betyder så mycket för mig och kanalen så verkligen vet. Så för att ta hand om alla kings, jag tycker att ni är helt fantastiska, så ses vi när vi ses. Hoj!